Jag är den som leder. Det är det. Jag är den som leder och planerar. Sen är jag väldigt lyhörd, så ofta så stämmer jag av, lyssnar av hantverkarna då, för det är viktigt att ha alla med på spåret. Och då får man lyssna av och ses man får alla med sig, så vi drar på samma håll. Det roligaste med mitt jobb, det är all planeringen. Alla mina kollegor. Det är jättetrevligt. Vi är ett fint gäng här uppe. Vi är en liten grupp i den stora familjen Peab. Alltså jag omtrivs på Peab. Man känner alltid, alltså man har 100% backning alltid, alltså. Alltså det är ju höjdaren egentligen att lämna över en produkt egentligen. När man står där på sista dagen och besiktningen är där och alla inblandade kommer in och tittar och där nystädat och sånt. Det är en härlig känsla. Vi ska alltså överträffa kundens förväntningar. Och gör man det, och det är roligt, man kan se den skiner i ögonen när vi kan överlämna det. Jag är som person hjälpsam och är väldigt mån om mina arbetskamrater. Så att jag hjälper gärna till och jag har rätt många års erfarenhet och jag delar gärna med mig av det. Oavsett vilken roll man har i Peab så är man en viktig person och alla är viktiga för att kunna dra hela lasset.